Micke, gränspolisen. Ja. Göran från Migrationsverket. Göran, Migrationsverket. Thomas från polisen, gränspolisen i Sverige. Ja. Sten, Migrationsverket. Sten, Migrationsverket. Man har en asylsökande och han har fått sin prövning av Migrationsverket. Migrationsdomstolen har avslagit hans överklagan och Migrationsöverdomstolen tar inte upp ärendet. Och då har ju ärendet så att säga kommit till sin ände och gränspolisen får ärendet. Vi anträffar personen i något sammanhang och tar honom i förvar. Några dagar innan eller dagen innan resa så uppger man att man är exempelvis homosexuell. Och det gör man då efter kanske befunnit sig 6 år i Sverige. Man vet att resan ska gå på måndag och på fredag så lämnar ombudet eller klienten själv då in ansökan. Och det innebär att Migrationsverket anser att det inkommit nya skäl och då upphäver man förvaret och släpper ut personen. Och den personen kommer vi aldrig mer någonsin hitta. Jätteproblem. Vart tar de vägen? Nej, men alltså, de försvinner ju ut i samhället. Kriminalitet, svartjobb, missbruk. Ett skuggsamhälle? Absolut. Ja. Vi har ju ett uppdrag från riksdag och regering att de som inte får vara i Sverige också ska föras ut ur landet. Jag tror att mörkertalet är stort. Vi har väldigt många i Sverige som enligt de regler vi har inte har rätt att vara kvar här. Men jag kan inte sätta en siffra, men flera tusen säkert garanterat. Vad finns det för medförande risker med det då? Ja, medförande risker är ju att det blir ett parallellsamhälle och jag tror inte att vi vill ha det i Sverige. Många människor, de här som faktiskt inte får vara i Sverige, ändå lever i Sverige på socialbidrag. Och det kan man ju kanske tycka är lite märkligt. Hur går det till? Det går till så att de finns här, de söker socialbidrag för att de har inget arbete, de kan inte försörja sig. Socialtjänsten som då genom sina sekretessbestämmelser inte kommunicerar internt, inte ens i Malmö stad med varandra, mellan stadsdelsnämnderna. Då kan den här människan eller de här familjerna få socialbidrag, för så funkar det svenska samhället. Okay. Och då lever de här på socialbidrag. Skattebetalarnas pengar? Ja, så är det. Trots att de egentligen ska vända tillbaka? Ja. Okay. Det blir ju ett otroligt svinn i statskassan. Ja, enormt. Det här med att de kan vutta, som vi säger, allra sista stund. Vi vet att ett plan ska gå. Så bevakar vi ärende i princip ända fram till flight. För att det kan komma in och registreras i systemet. Och då ska vi ringa och säga, nej, ni får stanna. Ja, och det händer ju att man står på flygplanstrappan. Ja. Och så ringer Migrationsverket, eller förvaltningsprocessenheten då. Och säger att ärendet är inhiberat. Biljetten i prövning. Och då får jag bryta. Så står en flight och väntar som inte kommer iväg. Men chartras det plan enbart för en individ? Ja, det händer. Det är inte allt. Man försöker, det må man charta på, försöker man få med mer. Men det kan ju bli så att det blir en individ. Jag har varit med i alla fall ett sånt. Men det är ändå mycket pengar för att få hem en människa. Ja, det är det. Och det är med skattemedel allt är finansieras. Ja, det är skattemedel. Hur många gånger kan man dra det här varvet? Alltså när kommer det liksom upp i någon slags högsta instans där det liksom, ja, men nu kan det inte, eller kan man göra det i all evighet? Det kanske ni ska svara på. Ja, men i princip kan man ju göra det och hålla på i all evighet. Och det här är ju också ett missbruk av systemet, av asylrätten egentligen. Min bestämda uppfattning är att i många fall, kanske inte de flesta, men väldigt många fall, varför de kommer till oss och tittar på de ärenden, det är att det handlar inte om att redovisa sina asylskäl, utan snarare att göra det omöjligt att skicka tillbaka en, att mörka vem man är.